Det är måndag och bara nyheter idag med mig, William Hernvall. Och det ska handla om astronauterna som igår landade i mexikanska golfen efter ett halvår i rymden och att Sverige skänker 1 miljon vaccindoser till låginkomstländer. Dessutom en lokalpolitiker i Sjöbo som glömde stänga av mikrofonen under ett Zoom-möte. Men vi har ju redan beslutat om dem, idiot. Men vi börjar med att det idag den 3 maj är pressfrihetens dag och syftet med dagen är att hedra de uppoffringar som görs världen över för en fri journalistik och att påminna regeringar i världen om deras skyldighet att upprätthålla yttrandefriheten. I Sverige bedöms hat, hot och trakasserier vara den största utmaningen i kampen för pressfriheten. Och därför visar 12 Expressen-medarbetare idag varsitt av de hotfulla, sexistiska och aggressiva meddelanden de fått skickade till sig. Du ska dö, din blattehora. Och du saknar käke överhuvudtaget. Bara ett fittnylle. I Sydafrika har man beslutat att förbjuda att föda upp lejon för att låta dem skjutas i inhägnade områden. Att jaga instängda lejon har länge varit kontroversiellt i Sydafrika. Och i EU, USA och Australien har kampanjer drivits för importförbud av troféer av djur som dödats i fångenskap. Idag räknas mellan 8000 och 12000 lejon vara uppfödda i fångenskap i Sydafrika, vilket kan jämföras med runt 3500 som lever i det fria. Och nu till den mexikanska golfen där SpaceX-rymdkapseln Resilience under natten till igår landade med 4 astronauter. Vattenlandningen ägde rum nattetid, vilket inte har skett med en NASA-rymdfarkost på över 45 år. Astronauterna hade tillbringat ett halvår på den internationella rymdstationen ISS och en av astronauterna var amerikanen Victor Glover som i och med resan blev den första svarta personen som arbetat på en rymdstation. Resan mellan rymdstationen och jorden tog 6,5 timmar och var den andra gången som Elon Musks företag SpaceX genomfört bemannade uppdrag för NASA. Vi går vidare till att Sverige kommer att skänka 1 miljon doser av AstraZenecas vaccin till det internationella vaccinsamarbetet COVAX som ska leverera vaccin mot covid-19 till låginkomstländer utan kostnad. Det meddelar biståndsminister Per Olsson Frid i SVTs morgonstudio. Vaccindoserna kommer att skänkas först när svenska riskgrupper har vaccinerats klart. Och enligt Sveriges vaccinsamordnare Richard Bergström kommer det här inte att påverka Sveriges egen vaccinationstakt. Och vi stannar kvar i politiken, men på lokal nivå. Det gick nämligen ovanligt vilt till under ett digitalt fullmäktigemöte i Sjöbo förra veckan. Familjenämndens ordförande, moderaten Susanne Melsen, glömde att stänga av sin mikrofon och kallade ledamoten Lars Lundberg för idiot. Men vi har ju redan beslutat om dem, idiot. Ordningsfråga. Glöm inte att stänga av mikrofonerna. Tänk inte för högt. Det var ett övergrepp. Tack. Susanne Melsen bad sedan om ursäkt för sitt uttalande, men kristdemokraten Lars Lundberg kräver nu hennes avgång. Nu till Göteborg där musikfestivalen Way Out West ställs in även i år på grund av coronapandemin. Det meddelade arrangören Luger i ett pressmeddelande idag och skriver att utvecklingen under våren gör det omöjligt att arrangera festivalen. Eftersom att det länge varit oklart huruvida det skulle gå att arrangera festivalen eller inte, hade inga bokade akter presenterats. Festivalen flyttas den 13-15 augusti 2022. Och biljetter som köpts för festivalen 2020 eller 2021 gäller även då. Och med det så tackar vi för den här måndagskvällen. Vi är tillbaka igen imorgon, samma tid. Titta gärna då. Ha det bra.